Hej på er, nu sitter vi i bilen. Vi har precis landat i Amman, Jordaniens huvudstad. Vad gör vi här då, jag och fotograf Johan? Jo, vi ska följa kronprinsessan Victoria och prins Daniel. De är här på ett 5 dagar långt besök, dels här i Jordanien men också i Libanon. Och kronprinsessan är en av 16 internationella ambassadörer för FNs hållbarhetsmål. Och kronprinsessan vill lyfta frågor här under det här besöket som bland annat rör jämställdhet, miljö men också humanitära frågor. Så vi ska bland annat besöka 2 jättelika flyktingläger. Ett här i Jordanien och också ett i Libanon. Och sen ska kronprinsessan träffa premiärministrar och presidenter och prinsessan Rania här. Och det blir fullt upp och vi ska gå på en vandringsled. En fantastisk vandringsled som här i Jordanien som ska vara otroligt vacker. Kronprinsessan gillar ju att vandra som ni vet. Hon går igenom alla våra landskap och hon ville gå en sväng här också uppenbarligen. Det är varmt, vi får se hur många som hänger på i hennes tempo. Spännande ska det bli i alla fall. Så ja, här är vi, Jordanien och Libanon den här veckan. Vi ser fram emot att se resultatet längre fram här i TV4.